Tjena allihop och välkomna till en ny video här på kanalen. Då börjar vi med fråga nummer ett. Och det är, får vi se ditt Ultimate Team alltså på FIFA 18 och FIFA 18 World Cup Mode? Jag vill först be om ursäkt om ljuset, men svaret på frågan då, ja, det får ni se. Men jag vill också säga att mitt World Cup Mode Ultimate Team är typ bara fyra spelare, för jag skickade några trupputmaningar så för att få in så här trupputmaningar, man ger trupp och så får man ju priser för att få in lite coins, för att jag ville göra en, jag skickade in 11 spelare från varje lag i Premier League och fick in 94 ratad De Bruyne cam, så därför behövde jag lite mera coins och då därför gjorde jag det, för jag hade ganska många, så ganska få, så att ni kommer få se mitt World Cup Ultimate Team när jag får in liksom lite mer, men just nu får ni se mitt vanliga på FIFA 18. Och nu det här är mitt Ultimate Team, min tränare är Pochettino, målvakten är Schmeichel, Hart och Bravo, mina två högerbackar är då Valencia Aurier, mittbackarna är Vertonghen, Sanchez, Van Dijk och Jones, mina vänsterbackar Bernardo Rose. Mina mittfältare är då Dembélé, De Bruyne, Matic, Drinkwater, Wanyama och så använder jag Jesse Rodriguez som mittfältare. Sen mina offensiva anfallare är då såklart Son, Rashford, Sterling, Vardy, Salah och Sané. Så det är mitt Ultimate Team. Då går vi till fråga nummer två. Tror du AIK går om Hammarby? Och svaret till den frågan är faktiskt... Fråga nummer tre. Fråga nummer fyra av 30 är då... Gör snälla de här två VM-videorna. Top 10 player in history, alltså VMs 10 bästa spelare i genom tiderna, och sen har vi då två videor, top den utespelare bästa genom tiderna och så top den bästa tidernas målvakter i VM, och det är så att utespelare kan vara, ja just det, frågan var så här, utespelare kunde vara liksom, Det måste vara VM, men målvakter kan vara liksom världens bästa målvakter genom tiderna, medan utespelare är världens bästa utespelare. VMs bästa utespelare genom tiderna. Sådär. Så går vi över till fråga nummer 5. Som är då, vad hade du gjort om AIK bytte namn till KIA? Jag vet faktiskt inte vad jag hade gjort då. Då är det dags för fråga nummer 6. Vad hände egentligen mellan dig och Harry? Harry, han skulle bli min redigerare, men... Då är det dags för fråga nummer 7 som är, vilka vinner VM? Och det kommer jag inte säga nu, jag har gjort en video, jag tippar VM och det är hela till finalen. Och där kan ni gå in. På beskrivningen kommer jag skriva fråga nummer 7 och så bredvid den kommer jag lägga länken till den videon. Så där kan ni gå in och kolla på min VM-tippning. Fråga nummer 8. Är du bättre än Henke på FIFA? Och det är svaret faktiskt. Sist vi körde alltså. Det var kanske typ 4 månader sedan. Då var ju han bättre mycket, men jag har kört som in i helvete mycket. Så jag tror att vi är lika bra nu. Då är det dags för fråga nummer 9. Vilka topp 10 länder håller du på i VM förutom Sverige och Iran? Och det är faktiskt, jag kan säga dem. Jag ska vara med här. Så jag säger då, nummer 1 Iran, nummer 2 Sverige. Nummer 10 förutom dem då är då Colombia, nummer 11 Frankrike, nummer 10 Argentina, nummer 9 Island, nummer 8 Kroatien, nummer 7 Serbien, nummer 6
Brasilien nummer 5, Spanien nummer 4, Belgien nummer 3, England nummer 2, Sverige och nummer 1 Iran. Så det är det hela grejen är. Då har vi dags för fråga nummer 10. Kan du säga topp 15 spelare i AIK hittills den här säsongen, alltså Allsvenskan vår säsongen och i Tottenham den här säsongen som har gått. Och då är det med de här sidorna så jag där ska vi se. Och nummer 15 i AIK är då Lundström. 14 Stefanelli, 13 Linnér, 12 Sundgren, 11 Jansson, 10 Janosevic, 9 Yasin, 8 Adu. Jag tog inte med Saletos för han har ju lämnat. 7 Per Karlsson, 6 Tarik Elinossi, 5 Alexander Milosevic, 4 Nabil Bahoui, 3 Henok Goitom, 2 Rasmus Lindqvist och 1 Kristoffer Olsson. Och Tottenham är då 15 Gazinga, 3 målvakten, 14 Wanyama, 13 Kai Vatepeters, förlåt tvärtom, Peters på 14, 5, 14 och Wanyama på 13, 12 Sissoko, 11 Tripper, 10 Aurier, 9 Lorente, 8 Loris, 7 Son, 6 Dele Alli, 5 Sanchez, 4 Dembélé, 3 Vertonghen och 2 Eriksen och 1 Kane. Det är dags för fråga nummer 11. Får vi se ditt karriärläge med AIK och Tottenham? Just nu har jag inget med Tottenham, men jag har ett med AIK, det kan ni få se nu. Jag har min AIK-karriär, de målvakterna är då Stamatopoulos, Janosevic, Kajtoff och Karl-Johan Jonsson, som är Nyholm, Karlsson, Milosevic, Sjöberg, Jansson, Larsson, Allansson, Persson, Oman Persson där, Värblom, Konate, Onomoa, Lundström, El, Yunusi, Bahoui, här har vi Allansson där, Taylor, Markkanen, Silva, sen här har vi då, ja, Almeliné, Bilal Hussein och, ja, det är mitt karriärläge med AIK. För fråga nummer 12. Säg vilka lag du hejar på i de 5 största ligorna. Jag har sagt det här men jag kommer säga det igen. England, Premier League, Tottenham, sen har vi Serie A i Italien, alltså Inter, fast i år vill jag att Buffon skulle få upp sin sista. Fast det är Inter, sen jag hejar inte på Inter, men om jag väljer några, om jag måste välja då är det Inter. För Isak skulle det Dortmund i Bundesliga. La Liga är på Atletico, men om jag måste välja ett El Clasico-lag är det då hellre Barca än Real. Sen har vi då, har jag sagt nej, franska ligan. Heja jag faktiskt på Lyon. Fråga nummer 13. Har du och Henke bråkat? Fråga nummer 14. Kan du göra del 2 äggrolett? Ja, det kan jag faktiskt, men den här gången blir det med min brorsa tror jag. Eller med någon annan, men jag... kan du visa ditt rum? Ja, jag kan visa det, men inte just nu för det är ganska stökigt. Jag kan göra en video till, visa mitt rum. Och det är typ om en vecka jag gör det, för då kommer jag dekorera lite om också. Så att om en vecka gör jag en video, visar mitt rum. Fråga nummer 16. Kan du ta ut din egen Sverige-trupp, alltså den truppen du skulle vilja att, jag skulle vilja att Sverige skulle ta med till VM. Men ja, det kan jag. Och då kör vi. Ja, då ska vi ta ut Sverige-truppen, alltså den truppen jag ville ha till VM. Då ska vi börja med de 3 målvakterna som jag tog ut. På riktigt blev det ju Olsen, Jonsson och Nordfeldt och jag tog ut då Robin Olsen, Karl-Johan Jonsson och Jakob Rinne. Då tar vi försvararna.
Då blev de ju riktiga, de två höger, och han tog ut två högerbackar, två vänsterbackar och fyra mittbackar. De två högerbackarna han tog ut med Mikael Lustig och Emil Kraft, och jag körde samma, så jag tog också med dem. Två vänsterbackarna tog han ut Martin Olsson och Ludvig Augustinsson, då körde jag också samma. Så det blev också Martin Olsson och Ludvig Augustinsson. Och mittbackarna tog han ju först ut Granqvist, Lindelöf, Jansson och vad heter den där sista? Filip Helander, fast han är ju skadad, så då fick Emil Bergsson på. Men jag tog ut Victor Nilsson Lindelöf, Andreas Granqvist, Pontus Jansson och Sotratis Papagiannopoulos. Och högerback och vänsterbacka som sagt samma som min. Inte mitt fältare tog han ut, han tog ut Emil Forsberg, Jimmy Durmas, Viktor Claesson och Marcus Rodén. Jag tog ut då Jimmy Durmas, Viktor Claesson, Emil Forsberg och Jiloan Hamad. Och så tog ju Jan Andersson ut fyra central, offensiva och defensiva mittfältare. Han tog ut Sebastian Larsson, Albin Ekdal, Oskar Hiljemark och Gustav Svensson. Och jag tar ut... Får se. Albin Ekdal, Oskar Hiljemark, Gustav Svensson och Simon Tibbling. Så tog han ju ut fyra anfallare också, och då tog han ut Marcus Berg, John Guidetti, Isak Isetterin och Ola Toivonen. Jag tar ut de här fyra. Marcus Berg, Ola Toivonen, Isak Isetterin och Mikael Ishak. Ja, start då. Starten mot Sydkorea ikväll är då målvakt Carl-Johan Jonsson, backar från höger Emil Kraft, Andreas Granqvist, Pontus Jansson och Martin Olsson. Mittfält från höger är då Jimmy Durmas, Albin Ekdal, Gustav Svensson och Emil Forsberg. Så när vi anfaller Isak Isetelin och Marcus Berg. Och att Leroy Sané petas, jag tycker det är fruktansvärt. Han har varit typ en av Citys bästa spelare.